Det gläder mig att lägret verkar säkrat. Men det betyder bara att Fenix kommer att lära och anpassa sig av detta. Jag önskar att jag visste vad vi borde göra härnäst. Låt oss anta att de kommer tillbaka snart, så var beredd. Vi har snart några nya ansikten att presentera. Jag har Jenny, Kenneth och Leila med mig. De var en del av vår gamla grupp i Måsskär. De klarade sig därifrån helskinnade och är redo att hugga i. Härligt. Fick du veta något om Freddy? Ja. Han klarade sig inte. Åh, Kalle. Jag beklagar. Det ser ut som att vi får sällskap. Låt inte en enda ta sig igenom. Vi kan inte förlora ännu ett läger.